Ni beställt taxi eller? Taxi? Beställt taxi? Hallå? Har du beställt taxi här? Kontraktstaxi? Taxi? Ingen taxi där? Bra, bra. Jag känner det. Gud vad trevligt vara där, eller? Det är så många bra kunder där jag heter Kodra och kör taxi. Bra bilar, du vet. Det är många nu när det är så kallt och så blött här i Sverige, du vet, som åker till olika länder för att båda sådär. Till Kanarieöarna, Tenerife, Barbados och sådär, du vet, sådana löjliga grejer, du vet. Det är bara bra, vi ringer Kodra. I flygplansstolen, det är så trångt, du vet, man kan inte sitta använda så. Vi ringer Kodra kör taxi, eller? Vi ska köra marknadsföringslåten och den kommer på radio i nyår så alla lär och ringer Kodra för taxi. Bra, då sätter vi på musiken. Tillbaks till boskap, lite över. Tillbaks till boskap. Du har varit på krogen och haft en liten. Men till bostad, lite sisådär. Tillbaks till boskap. Tillbaks till boskap. Och förfylld. Kodra kör stabilt och bra. Det kostar bara 25. Du går på dragan. Har många taxi hem. Jag duktig till dragan. Till lika sorter. Tillbaks till bostad. Tillbaks till bostad. Åker du? Du åker du? Men bromsarna du lär så det de fick 2 i sitt liv. Bra, vi ringer Kodra, vi kör stabilt och bra, vi sitter husvagn.